Linus Lundqvist, Indy Lights loppet här på Portland International Raceway just avslutat. En tredje plats, ännu ett besök på pallen för din del. Berätta om dagens race. Ja, nej, men kul att få tillbaka på pallen. Det är alltid roligt att stå där uppe, även om man vill stå högst upp såklart. Men vi hade inte riktigt farten den här helgen, helt ärligt. Det saknades alltid en 10 eller 2, både under träningen och så i kvalet och även nu till racet. Så att komma iväg med en pallplats tycker jag ändå att vi har gjort det bästa av det vi hade. Du säkrar inte mästerskapstiteln denna helgen. Ledningen är fortsatt mycket stor inför finalen nästa helg på Laguna Seca nere i Kalifornien. Det står nu officiellt formellt enbart mellan dig och andra placerade Matthew Brabham, tvåa här idag för övrigt. Hur tar du dig an finalhelgen? Ja, men som alla andra helger tänkte jag säga. Jag menar, vi har kämpat hårt under hela säsongen för att vara i den positionen vi är och bara kunna gå in egentligen och njuta nu sista helgen, för vi har en väldigt stor lucka och vi vet att vi kommer vara snabba. Vi var snabba här och förhoppningsvis kan vi vara ännu lite snabbare på Laguna. Det hade varit kul att kunna få avsluta med en seger, men vi vet också att mästerskapet ligger väldigt nära just nu.